varje månad, vilket är så kul. Och med rabattkoden ASMLYKO15 så får du 15% när du handlar hos Lyko. Det gäller inte på alla märken så jag skriver det här, men det står också i beskrivningen. Men jag tycker att vi sätter igång. Jag kommer att tappa på och göra ljud med grejerna samtidigt som ni kommer få se när jag använder dem. Ni kommer förstå. Jag har också på mig ett par naglar ifrån Lyko, eller ja, de är inhandlade på hos Lyko. Men de kan jag börja med att visa förpackningen. De är ifrån Kiss och Gel Fantasy Collection. Jag kommer som sagt länka alla produkter i beskrivningen. Men de är matta, typ gråa lavendel-ish. Supercoola. Så, okej. Jag tycker att vi sätter igång. Och det här hårbandet är också från Lyko. Lyko. Vi kan börja med den här primern. Den är ifrån Lumine. Och Lumine är ett märke som jag älskar, både när det kommer till hudvård och smink. So
mysiga, härliga sminkningar till vår och sommar. Och den här har typ alla neutrala färger man behöver. Och även klickar av färg. Så att den här kan man göra väldigt mycket med. Och ni kommer se i videon vad jag gör. Jag valde faktiskt idag att göra en länge och jag är inte besviken. Detta är en over highlighter som heter Glazed Donut. Det är Nikki Tutorials collab med dem. Alltså den är helt fantastisk. Helt fantastisk. Som ni ser så råkade jag ta väldigt mycket. Jag insåg att man inte behöver ta så mycket för att den ska synas, om man säger så. Sista som är det här butter gloss.
filmen.